H3 MB. När det gäller gamla Åkerman så i vissa paneler så måste man hålla in testknappen för att kunna starta. Förutom att du har förvärmning där då ju. Slå på tändningen, förvärmning. Sen för att kunna starta så har du en testknapp så du kollar alla. Men det, och sen har du startknappen under nyckeln. Tändningen är på men du startknappen här, men det händer ju ingenting. Håller du in den istället då, trycker startknapp. Så startar man den. Fram och back. Sitter på höger sida här. Fram och back. Terrängkörning. Slätmark. Neutral. Gas. Denna sidan här är ju stödben. Kontroll till stödbenen där. Sväng. Svänglås. Och här har du ju då handbromsen. Parkeringsbromsen då. Där ser du den. Parkeringsbroms. Så den vanliga byggen där.